då sätter vi igång. Här är paketet som jag har varit hämtat på Gottis. Och vi öppnar den med finska niven. Det är från Mackans garage det här. Det ska vara lite Macage 5. Ja, vi får se. Nu ska vara lite goda grejer för att göra en motor här i alla fall. Jag hoppas verkligen att det fungerar. Jag har tittat lite på hans videos och det verkar ju fungera väldigt bra. Snyggt förpackat. Aluminium rent. Mack 121. Jag tänkte det är ju en aluminiummotor så varför inte använda aluminium rent? Bra. Nästa grej. Oj, med spruta och allting. Det var bra. Prickbart. Vanlig prickbart. Jag har läckt lite grann. Det var lite synd. Det var lite läckigt här. Men det gör inget. Det är bra paketerat här. Det ligger ju lite absorberande material här i och så. Så det är ju bra. Här har vi en till. Det tänker jag att det är ju bra för just olja och sånt. Och lite fettiga saker. Det kan ju vara bra att ha det med. Ja, de är lite läckiga de här burkarna. Det måste jag säga. Det är lite kladdigt här. Det är det, absolut. Jag vet inte om det är burkarnas fel eller vad det kan vara. I alla fall. Nästa grej. Vi tar den sen. Nästa grej har vi Mack A25. Det var väldigt konstig färg på den här gången. Han har varnat för det att det kan vara lite olika färger på dem. Och det här ser ut som, jag vet inte. Äckligt. Helvete vad den satt. Luktar gott. Fått en liten klibba här också. Nu vet vi var den går någonstans. Aluminiumrent. Mack A25. Prickbart. Det blir nog bra det här. Ja. Jag tänkte som så att vi tar en liten snurr runt motorn här och kollar lite hur den ser ut. Just för tillfället. Och här ser man ju då smutsen som vi ska försöka få bort. Det är mycket gojsigt här alltså. Det är det. Jag ska plocka bort lite mer grejer på den här. Jag ska ta bort den här plastkåpan och lite sånt som inte behövs just nu. Så att vi får det verkligen rent bakom allting. Det här motorfästet behöver vi inte sitta här till exempel. Lite sånt. Så sätter vi igång.
Okej, nu har vi kommit till ett hål här. Rätt in i BB-huset. Det vill vi ju gärna inte få in massa tvättvatten och bös i. För det ligger ju stenar och grus och skit på blocket här. Så att jag tar och pluggar upp det. Och då gör jag oftast som så att jag bara försöker hitta något som hittar i hål, som passar i hålet där. Och så tejpar jag lite tejp runt det. Så kör jag in det här. Det ska ju vara tajt liksom. Och sådana här banjokopplingar brukar jag bara tejpa med lite tejp. Och så dra åt det. Det är många varv tejp där, så att det ska inte komma in någonting. Men det är klart att man inspekterar den banjo sen och spolar in den och så. Så att det ska nog bli bra det här. Och jag måste bara visa er det här. Jag kikade ner här. Fy fan vad det såg ut. Jösses. Så här hade ju varit bättre om det såg ut. Jag skulle tro att det har, den här motorn har nog stått ute vid något tillfälle. Det är lite ärg. I alla fall där uppe på toppen här. Men ja, det ska vi nog få ordning på. Så, nu är det dags att börja grogga här. Så nu ska vi blanda. Vi blandar ihop en liter först. Och vi kör på 50% som sagt. Ja, så det är bara slå upp här. Det här är ju absolut ingen review på de här grejerna. Utan det här är bara jag som behöver tvätta av en motor. Liksom det, sen blir det väl det för sig. Men... ja, nej. Det hade nog varken gjort till eller från att skaka den burken, tror jag. Jag går och fyller på resten med vatten. Så där, nu har vi en liter här. Färdigblandat ska vi slå i den här burken. Oj då. Ja, det klarar sig precis. Skumma över lite bara. Så. Så. Sådär. Då sätter vi igång. Skakar upp den här lite grann så sprutar vi på. Okej, se till så att det verkligen är 100% Mackans garage här i. Men... låter det verka en liten stund. Där har du suttit på i ett par minuter kanske. Det händer ju liksom inte så mycket som jag misstänkte. Det är lite för mycket olja här på, tror jag. Jag tror att när man väl har fått bort oljan så kommer det här nog bli väldigt effektivt. Men just nu så händer det liksom... ja, inte mycket alls egentligen. Det hamnar mest i borsten och allting. Så jag tror vi gör så att vi kör på prickbort istället. Så provar vi med det. Så tar vi det här lite senare. Så där har vi lite prickbort här. Det här är en fälgborste från Gördem RV. Det funkar nog ypperligt för det här faktiskt. Det verkar funka rätt bra. Nu känner jag mig ganska nöjd med prickbort här. Det gick ju kalas. Det är mycket oxid och grejer som fortfarande är kvar här. Sen har jag säkert missat någon fläck här och där. Men... speciellt här i bak verkar det vara mycket mer oxid än vad det är här fram till exempel. Här ser den ju nästan ny ut. Jag har lagt på
runt om hela motorn här nu så att det ska ligga och dra in sig lite. Jag lyckades hålla ganska mycket från golvet i alla fall. Nästa ligger ju bittan där. Men ni kan ju tänka er hur det ser ut om man inte använder en bitta. Då hamnar ju allt det här på backen liksom, det blir ju inget bra. Då blir inte Greta glad. Utan det där ska vi samla upp sen. Jag brukar slänga i sågspån här så och sugs det bara upp sen typ där så slänger man det på tippen. Så blir det kalasbra. Men nu ska bara den här ligga dra lite till. Sen kör vi på med Mac A25 och ser vad som händer med det. Så där tar vi fram A25 igen. Provar vi igen, se om det blir bättre den här gången. Har vi alltså använt prickbort, RB's fälgpensel och till sist Mac A25. Och då har jag faktiskt tagit bort det mesta av det tycker jag. Allt det jävliga är ju borta. Det här blev ju väldigt bra tycker jag. Det är ju fortfarande mycket oxidation och sånt kvar, men vi ska se vad den här aluminiumrenten kan göra. Jag misstänker att den är lite åt det hållet. Att den tar bort oxid och grejer. Så vi får prova. Så det blir nästa grej här. Då ska vi se. Då ska vi ta Mac 121. Jag ska ta på mig på handskar bara. För det här luktar inte gott alltså. Då ska vi se här. Sprayas eller placeras i koncentrerad form gärna med svamp för att förhindra rinningar. Låt verka en minut. Skölj noggrant med vatten. Låt ej medlet torka in. Använd ej på varma eller heta ytor eller direkt solljus. Det här är ju helt klart en syra i alla fall. Det syns ju. Sådär, då var vi klara. Jädra vad bra det blev. Alltså jag är så jävla nöjd. Det är fantastiskt. Jag trodde aldrig att det skulle bli så här bra. Inte att vi skulle få bort all oxid och allting. Det är ju helt soprent. Det känns ju som ett fabriksnytt block nästan. Jag är väldigt, väldigt, väldigt nöjd. Om någonting så kan jag rekommendera att välja bort Mac A25. Köp en stor aluminiumrent och en burk med prickbort så kommer ni få precis samma resultat. Glöm inte en fälgborste också från valfri leverantör. Jag använder ju, gör det med RVs fälgborste i detta fallet. Det sköttar ju igen med olja och fett här inne. Men vi fick ju bort allting så det är ju suveränt. Nu ska det bara på lite färg på den här så blir det kalas. Glöm inte att trycka på gilla om ni gillar det här klippet. Glöm inte att prenumerera om ni tycker den här serien är intressant. Så syns vi i nästa klipp. Ha det gött där ute. Hej! Tänkte att jag måste visa det här också innan vi avslutar för dagen. Jag har gjort en riktig hästpolering på 740 här. Det blev grymt bra tycker jag. Jag var tvungen att ta bort alla handtag och allting. Polera bakom. Det var jävla jobb alltså. Inte riktigt klart än. Det är lite detaljer kvar. Ska vi tona rutor och lacka lite lister och grejer så att det är lite kvar att göra, men ni ser ju att det finns potential här i alla fall. Det var inte så dåligt som jag först trodde. Det är ju det här som är det värsta då. Där det redan var genompolerat är det numera väldigt genompolerat. Men den går ju lacka om. Skitbra.